I en vacker bukt på norra Kreta ligger fiskebyn Bali, en av öns minsta badorter. Här råder en minst sagt charmig och genuin bykänsla, där husen klättrar upp för bergsluttningarna och inramar den klarblåa viken. Sol- och badsugna har fyra mindre stränder att välja på. Och gillar du snorkling kommer du att få en extra trevlig vistelse här. Vattnet kring Bali är nämligen mycket fiskrikt. Byn är också en bra utgångspunkt för trevliga utflykter, både på mountainbike och med bil. Barer hör semesterresan till, så också i Bali. I fiskehamnen hittar du flera stycken, men du kan också äta gott på höjderna ovanför byn med underbar utsikt över Bali.